Varför söker du till Idol? För att jag älskar musik och det är något jag vill syssla med. Name av Go Go Dolls. Shoot. Scars are souvenirs you never lose. The past is never far. Did you lose yourself somewhere out there? Did you get to be a star? Jag är på väg att bli riktigt bra. Du har mycket kvaliteter. Är det så? Ja. Det är så.